Tjena, jag har precis vaknat. Klockan är 7:45 eller något. Och idag så jag kör hö och sen ska vi får hitta på något mer annan för jag vet inte vad vi ska göra. Men gud, mitt hår alltså. Det ser fruktansvärt ut. Nej, vi gör så här. Wow, sådär. Nu så tycker jag att det ser väldigt fint ut. Så här slaggade sidor och så rätt hyfsat okej, långt upp i. Så vi gör idag. Kan visa lite från efter jag stack och precis innan jag stack och klippte mig så laddade jag fyrhjulingen. Och hade jag tänkt köra iväg den, hade vi tänkt köra iväg den ner till någonstans. Men det blev inte så. Så den står kvar här tills imorgon kanske. Och sen har jag kört hö lite och så ska vi ta på något annat nu. Jag vet inte, det var på något. Så nu ska jag ladda fyrhjulingen. För igår så körde jag slut på batteri på den. Alltså körde slut. Jag använde lampan på den men motorn var inte igång så det dog. Vänta här, batteriladdare. Så där har vi batteriladdare och nu ska vi ladda den på fyrhjulingen. Ladda den på fyrhjulingen. Så, sitter nu, laddar. Grattis Alexander från mormor. Det är paket till mig här. Grattis Alexander från morbror. Det här är min julklapp. Fast den har inte jag fått än. Så det? Jag måste filma mina julklappar som jag ska få. Här ligger någonting. God jul Alexander. Önskar morbror. Så det? Byter namn på vad då? Varför skulle ni göra det? Nej men det är mina saker. Det har jag bestämt. Ja men kolla det. Ligger två katter. Ja. Okej. Så nu hade jag tänkt att testa och kolla om fyrhjulingen fungerar. Om den startar. Om batteriet är laddat än. Tydligen så är det bara halvt batteri kvar. Eller en. Den behöver inte vara på. Choken. Den startar. Nu hoppar den loss. Ja, nu vet jag att det startar i alla fall. Och här står min fina Pringla. Som inte har varit igång på sjukt länge. Det ska svetsas ett hål här. Ja, så svetsas fast där. Framhjulet, lite skevt. Så fixas. Sen så väntar jag fortfarande på att den här förbaskade ljuddämparen ska komma hem. Elstarten ska jag försöka få igång.
Den här lilla lampan, jag tror, jag vet inte vad som är helios och inte, men den sitter liksom inte, där sitter inte någonting. Det går inga kablar till den bara sitter där. Så om det kanske är helhuset eller om det är, jag vet inte. Eller om det är halvljuset kanske. Så att jag brukar ha på helhuset. Jag vet inte, men skitsamma. Jag håller ju på och gör en lagar hojen bla bla video just nu på den andra kanalen, Alex Arvid Moto. Den har inte kommit upp än för hojen är inte klar än. Jag har inte fått hem ljuddämparen och inte kunnat göra det sista än. Nu måste jag sätta på dubben också. Dubbdäcken måste jag ha på. Där. Nu så har jag sprungit in och hämtat lite saker. Och det är så att jag tänder lampan. Ja, det är så här. Här har jag lagt ut en låda med massa stickers. Och så la jag upp dem lite fint här. Så nu så ser jag stickers på hojen. Jag hade tänkt köpa så här dekalkit för 500 kronor till hela hojen så här runt omkring. Då är det både såna här nummerplåsterkaner, sidopaneler och skit. Men det blev inte så för jag har lagt alldeles för mycket pengar på reparationen och skit. Så det kommer ta typ till säkert januari, februari när jag får ihop ännu mer pengar och blablabla. Men skitsam. Så det orkar inte jag med. Kolla, jag har dratt en liten skrapa här alltså. Klockan 12 eller något har jag kört. Eller kan du komma ut med min GoPro? Jag är på mitt rum i mitt fönster. Jag går ner för trappan så slänger ut den bara. Ja. Alltså det ser typ askonstigt ut. Den sitter lite snett tror jag, sjuan. Sjuan sitter lite för mycket så här så det sitter lite mer så här. Så. Saliv är väldigt bra så här för om man ska klistra på dekaler eller någonting. Säger vi i alla fall, för jag kom på det. I can't get off my bed. Så då har jag nu skurit av några betar här för att de ska passa där. Annars så kommer de inte passa här, men nu passar de. Alltså dekalerna blir så här typ konstiga av kylen, de böjs så här. Sticker som här. Ja, skitsamma, nu ska jag köra här då. Right, stå. Nu så har jag kommit halvvägs typ skulle jag säga. GoPro-kameran dog så jag ska gå in och ladda den. Och sen så frysa lite också så jag ska gå in och värma mig. Så jag drar ur det här. Det är min favoritsida. Här känns liksom typ sofistikerat på något sätt. Det är liksom väldigt moget så här klart och stora skit. Väldigt snyggt. Det. Awesome. Men och det här är det liksom lite mer så här småklotter lite överallt hit och dit. Ja. Men det är helt okej ändå. Fast det här är ändå min favoritsida. Den tycker jag är. Det är något fakta med mitt element här. Så ska det inte låta. Kan ta på fläkten. Skitsam. Så där, nu är hela hojen klar här. Voilà. Och så har jag haft lite Photoshop och shit här inne typ. Eller inte Photoshop, vad säger jag? Så här, vad heter det? Vad heter det på engelska? Inte fotografering. Ja, skitsamma. Och så har jag tagit lite foto och skit på den i alla fall. Jag har ställt upp en lampa där och så GoPro där. Och så hade jag en bildkamera också lite granna och så. Och ja. Jag blev faktiskt rätt sjukt nöjd alltså. Saknas en skruv där. Så det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni gillade den här vloggen var det ju. Om ni tycker jag ser fler vloggar eller tyckte den var rolig så tumma upp den och kommentera gärna det. Jag hoppas att den var helt okej ändå med tanke på att jag gjorde ingenting speciellt då. Bara massa vanlig skit som jag brukar göra här på... ute i bygda. Här ute på landet. Nej, men... ja, vad ska man säga? Prenumerera, kommentera och tumma upp videon. Det är ju bara så simpelt så. Ja, vi säger så. Hej då!